Idag ska jag prata om K-formen. En annan formel för att räkna ut K för en linje. Vi har hittills använt K är lika med delta y delat på delta x. Och då har vi delta x och delta y. Nu ska vi använda oss av formen som ser ut så här. K är lika med y2 minus y1 delat på x2 minus x1. Det är en allmän formel. Den här formen funkar både om vi har grafen, om vi har punkter och om vi har en formel. Den här formen med delta, den var mest användbar när vi hade en graf. Den hjälpte ju inte så mycket om vi hade något annat. Men den här funkar alltså för många fler situationer. Den här funkar så. Vi har y2, y1, x2, x1. Det kommer ifrån att vi har två punkter som vi utgår från. Punkt 1 som har koordinaterna x1, y1 och punkt 2 som har koordinaterna x2, y2. De här två ska vara på samma linje. Om vi tar ett exempel då. Vi vill veta k för den här linjen. För den linjen. Ja, då har vi ju kunnat ta ut delta x och delta y. Men om vi ska göra det på det nya sättet. Då har vi punkt 1. Det är ju punkten 2,3 och punkt 2 är ju punkten 8,5. Det är de två vi har. Vår formel är k är lika med y2 minus y1 delat på x2 minus x1. Det blir då y2 är y i punkt 2. Nu ser ni. Då får vi 5 minus y1, alltså y i punkt 1, delat på x2 som är x i punkt 2, 8, minus x1 som är x i punkt 1, alltså 2. 5 minus 3, det blir 2. 8 minus 2, det är 6. Så vårt k blev 2 sjättedelar eller 1 tredjedel. Så det här sättet kan ju vara enklare om man tycker att det här med delta är svårt. Då tar man ut två punkter på linjen, stoppar in dem i formen och räknar ut. Ta ett till exempel. Om vi inte har en graf. Fortfarande, vad är k? Och då har vi punkterna 2, 4 och 3, 7. Då vet vi, då kan uppgiften vara så här. Vi har en linje som går igenom punkterna 2, 4 och 3, 7. Vad blir ekvationen eller vad blir k för den här linjen? I det här fallet är vi nu intresserade av k. Då ska vi ta k är lika med y2 minus y1. Delat på x2 minus x1. Och då får vi y2. Y i punkt 2. Minus y1. Minus y i punkt 1. Delat på x2 som är 3. Minus x1 som är 2. 7 minus 4 är 3. 3 minus 2 är 1. Så genom den här enkla formen och stoppa in två punkter kan vi nu enkelt få ut k.